Då tänkte vi gå över till några kortfrågor. Bör europeiska börsbolag tvingas ha minst 40% kvinnor i sina bolagsstyrelser? Nej, jag har bott kvotering. Bör EU införa en gemensam skatt på finansiella transaktioner för att dämpa spekulationen i Europa? Nej, inte jag. Jag är också motståndare till EU-skatt. Onödiga EU-myndigheter ska avvecklas, säger ni i er valplattform. Kan du nämna en sån? Nej, jag har inte något exempel, men det finns flera som man skulle kunna tänka sig. Men om det är så många onödiga, då borde vi kunna nämna en trots allt. Ja, men jag tycker att man ska gå igenom det lite noggrann, men det finns flera. Ja. Ska EU kunna tvinga medlemsländerna att ha en viss andel förnyelsebar energi, som till exempel vind, sol och vattenkraft? Ja, inte de specifika slagen, men det ska finnas ett starkt bindande mål för förnybar energi. Det är ett av mina viktigaste politiska frågor. Borde EU avbryta all vapenexport till Ryssland med anledning av Ukraina-krisen? Jag tycker att vi ska diskutera sanktioner mot Ryssland, och främst gäller det att minska vårt köp av olja och gas. Men inget tydligt nej på vapenexporten alltså? Nej, inte just nu. Bör EU vara ett mellanstatligt samarbete eller gå mot mer överstatlighet? Mellanstatligt.